Hej, välkommen till Stadsarkivet. Jag heter Sara Håkansson och är stadsarkivarie. Stadsarkivet är kommunens minne kan man säga. Och vi tar hand om kommunens äldre arkiv och försöker få människor att använda dem. För att användandet är det viktiga. Det betyder också att vi jobbar väldigt mycket med dagens information i någonting som kallas för informationsförvaltning. Och det är ju för att se till att kommunens verksamheter bevarar och använder sin information på rätt sätt idag så att det kommer att bli ett minne även framåt i tiden. Uppsala växer och det betyder ju också att vår verksamhet växer. Vi får fler frågor och mer material. Vanliga frågor är ju till exempel från privatpersoner som vill veta mer om sin historia. Eller kanske har tappat bort en handling, sitt betyg till exempel. Det finns hos oss. Vi är ju väldigt framgångsrika faktiskt på vissa områden nationellt. Och jag vill ju synliggöra det här även i Uppsala. Vi kanske är minst kända i Uppsala. Och samtidigt liksom bygga en känsla hos medarbetarna av att vi är stolta och att vi gör någonting bra. Vi är duktiga på det vi gör. 2020 ska Uppsala vara värd för Arkivveckan. Och det är en nationell konferens för alla sektorer. Det vill säga stat, kommun, region och enskilda. Och det är vi ju jätteglada för. Det här ska bli jättekul. Jag tror att det här är någonting som fler faktiskt borde fundera på. Det är mycket jobb, men jag tror att det är roligt jobb och det kommer leda till en massa bra saker både för Uppsala och för oss som arbetsplats.